Bästa publik! Den finlandssvenska teatern presenterar nyskriven pjäs. Jag trodde du var annorlunda, men du är precis som alla andra. Kvinnors egna berättelser, skrivna av Peter Snickars. Varmt välkommen upp på scenen, ensemblen! Nej, ursäkta! Ensemblen är det här. Mycket nöje, mycket nöje. Bruno! Bruno! Det ligger smutskläder på golvet. Jag trodde nog du var annorlunda, men du är precis som alla andra. Akta dig, kvinna! Jag kan bli arg! Och när jag blir arg, då spelar jag verkligen ut det! Höj! Bruno, du står inte och spelar över i min lägenhet. Din lägenhet? Det är ju jag som har köpt alla de här satans möblerna. Höj! Minimalistiskt skådespel. Jag kan då förmedla känslor utan att flänga fram och tillbaka på scenen. Ja, ja, det kan du det. Du är något satans helgon nu bara för att du har gått fucking teaterhögskolan. Nå, förlåt så mycket nådiga fröken för att det är så här vi lär oss skådespela på fucking stundars. Huy! Svär inte åt mig. Tänk på att det här är en familjepjäs. Nå, men vet du inte att desto bättre, desto mer vi svär, desto bättre teater blir det ju. Kvinna, kära någon. Och det är sant. Det är fucking sant. Och jag blev plötsligt så fruktansvärt arg. Bara plötsligt blev jag fruktansvärt arg. Det är väl enda karaktären du kan spela. Arg medelålders överviktig man. Det där var lågt. Vet du inte att jag var tvungen att gå upp 30 kilo för min senaste roll? Bruno, det var en radiopjäs. Nå, må så bara. Men det finns en sak till jag kan göra. Och vad är det? Jag kan bryta ihop och sen storma av den här scenen. Jag kan visa mina tårar med hjälp av fysisk teater. Första raden blir alldeles blöt. Nu kommer jag storma av den här scenen. Och jag hoppas verkligen att jag får en applåd när jag gör det. Och att du, kvinna, väntar ut den applåden innan du börjar prata igen. Är alla med på det? Du står med av scenen. 1, 2, 3. Den kvällen gjorde Bruno mig så upprörd. Jag kunde höra honom gråta ända från backstageområdet. Så jag stod bara och pratade ut i tomma intet. Jag gjorde en jättekonstig monolog in i min lägenhetsvägg. Som vi kvinnor alltid gör, sa Peter.